Livet har sina goda stunder. Dagar kan passera fort som en våg på öppet hav. The chase defines your character. Marcus. Hej. Där inne är Joel och här är Pavel. Joel, Pavel. Kul. Kul. Ja, kul. Det är därför som jag har bett dig att komma hit. För att fråga om du vill vara med. Alltså vara med i kollektivet? Ja, fast alltså inte med utan bara med. Show some bloody guts. Otherwise, well, you get the picture. Shh. Sluta. Det är inte för sent. Jag börjar tröttna på dig! Lilla Malin. I'm starving. Morning, lads. Morning. What can I get you? The full album, please. So that's rolled oats? Yeah. Still made to the original Swiss recipe of creamy rolled oats, hazelnuts, almonds and juicy raisins. So, did anyone see the skiing last night? Yeah, we were robbed. Isn't it time you enjoyed the full album? Jag tänker på just nu. Nej. Jag kunde vara så jävla dum att ta med dig på det här. Nu är du taskig. Ja, vad fan är det där för jävla typer? Han har ju ett vapen den ena, ser du? Så jag ger mig in i elden, jag tar